Tjena! Tja! Hej! Idag har vi samlade, men inte av riktigt lika roliga nyheter som alltid. Vi ska ha sådana svarta band. Ja, det är så att vi... Det har vi. Varför har vi inte dem på oss? Jag kommer tänka på till nästa gång. Ja. Nästa gång samma person går bort. Nej, men det är ju så att det är faktiskt en herre som har gått bort som har varit ett väldigt frisk fläkt i just det vi gör. Det vill säga att vi pratar dryck. Så är det ju. Var det 10 år ännu längre som han satt i tv-soffan? Det kändes ju som att det är en stor del av... Det är väl en halv erfarenhet. Ja. Erfarenhet, halv evighet som har... Det är nog inte omöjligt att det är 15-20 år sedan. Sen var det ju så att han var ju tillbaka ofta och gjorde specialavsnitt och hälsade på imorgon. Och så. Ja, gjorde lite andra program och grejer. Och man fick ju faktiskt se en dricka andra saker än vin som ändå var wine lovers. Precis, hans signum nästan kan man säga. Och det han tyckte bäst om. Ja, vi kanske ska nämna vad han heter också. Bengt Fritjofsson. Borde alla hört talas om vid det här laget att han numera har vinprovning där uppe. Ja. Det kostar gratis. Ja. Lär dem ett och annat om vad som... Jesus står där och gör vatten till vin och har ingen aning om vad det är för någonting. Kommer Benke där och bara, har du det här? Ja. Men det är ju så att... Hur var det med nyporna? Jag har ju tränat idag, du kan få nypa. Om du har tränat och ändå inte har nypa. Jag har ingen greppstyrka kvar. Alltså. Jag har ju tränat slut. Då måste du bygga upp på några dagar. Nej, men det är, för min del så vill jag ändå passa på att göra en liten hyllning. Där vi tar ett glas vin och pratar lite om att det var faktiskt jäkligt skoj att se någon som både flamsa och tramsa. För vi satt han i morgonsoffan. Jag har något vagt minne av en inför midsommar höll han någon provning med lite bärsar, lite vin framför allt då. Och lite nubbe. Ofta, det var mycket vin, men det var ju också, han var inte oämn på att prova annat. Och det är ett jätteroligt, det tror jag ni kan hitta på nätet, men när han är och provar julöl i morgonsoffan tillsammans med Edvard Blom. Och han får ju en fin känsla av han är inte så, han är inte där som expert, men han är där som bara, det serveras, nu ska vi passa på här. För han var ju inte där som riktigt spottade i glasen, utan det är rapp, gott, det här är fint, gott. 4 solar, hej! Ja, det vet jag, jag sprang på honom på en vinmässa för många år sedan. Då stod han och serverade ett vin till besökaren, ett vin till sig själv. Ett vin till besökaren, ett till sig själv. Han var inte där hela dagen. Men... Han var inte där hela dagen. Han var där en kort stund på förmiddagen. Du Benke, du är trött nu. Ja. Med lite bubbel. Det var riktigt trevlig. Det är en brutt. Vad ska det vara? Den är, trevlig. Så tar det trevligt. Vi kommer in på det där mer om allt med vad vin och sånt är lägger fram. Men det här är inte med någon provning eller något speciellt. Utan vi kände för att öppna en flaska vin. Prata lite minnen om just... Benke. Ja, Fritjofsson. Jag minns alltid när han var ute. Han hade ju ett stort program. För er som kanske vill minnas honom lite mer så finns det en jättefin hyllningsfilm på TV4 som har liksom målats som att de har satt ihop massa av alla äventyr när han varit ute på vingårdar och halvt ramlat ner i vindelar. Och det är bland det roligaste som är när han sitter och ska hålla i den här druvan som han ska presentera och det kommer en apa och snor druvan. Och han... Nej! Börja jaga apan. Kom hit! Ja. Det känns bara... Ja, det ska vara så. Så jag måste... Vi får väl säga tack för alla skratt, alla bra tips och för att du gjorde dryck både roligt och intressant. Ja. Vi har spunnit vidare lite i samma stil. Skål!
tyst minut. Det blir väldigt segt content. Tack! Kommentera gärna era minnen om ni har några av. Det vore roligt att läsa. Ja. Tjena! Ha det! Ha det!